in my pride and you. Call for the notion, the show is over, about to pick one goes on. Next time my back will be covered when you will stay astray.
speak, with the fallen hair up the horde at the border with blasted land. Mm. But blasted land? Eller ja, ja. Vågar du inte hoppa hela vägen? Sluta till mig. Ja. Är det en sunken temple quest alltså? Jag tror det blir det, va? För mig alltså. Mm. Jag visste inte hur man fick igång den. Jag visste inte hur det blir någon jävla på den jävla hela. Mm. Då har vi typ alla, så kan vi nog hitta någon quest. Yes. Nine servers. Okay. Och det är där inne alltså. The stones that binds us. Eller bind us. A tale of sorrow. Mm. Och plocka blommor då tills att det är dags. Eller något. Fast i och för sig de där tabletsarna skulle vi kunna ta. Eighteen stones you must shatter. Fan, är Wasp och plockar alla blindweed eller? Jättebra den här questen. Jag kände att det var rätt. Nej, jag vet inte. 53 quest. Ja, det är blasted lounge. Det är inte här borta. Ja, den. Ja, nej, just det. Mm. Det är väl den när man ska upp på de här jävla bergen. Ja, men vi trodde det var någonting som hade inte ett tempel. Mm. Ja, vi får köra de fyra. Det vill säkert inte vara den enda gången vi kör Sunken Temple, det ser jag på. Nej, den är ganska bra här. Mm. Så, och jag fixar vatten till. Servitören. I must have run life route. Fuck off! Men det var någon som sa att det var där nere innan man gick in som den jävla... Ja, de tabletterna är där utanför. Fast de finns säkert i instansen också. Jag kommer inte ihåg om den gav någon follow-up eller hur det var. Faktiskt.
Men vi kan ju gå ner och börja spanka på grejer. Så kan vi säkert hitta ett par sådana. Ja, det fanns inte vatten. Nej. Det är riktigt, det stämmer bra. Ja, men det kommer det här vålder. Jag måste prata med Fålen. Ja, fast det var inget som hände. Vad var det då? Lämte någon av den blasten där som var med den 53, det var jättehögt. Det hänger en 45 shaman här. Ska du inte plocka mig? The Fudge. Aha, det var det. Hinner du 60 till söndag, vet du? Ja, vet inte. Jag tror inte jag hinner med en 58-59. Det borde vi kunna få haka ändå. Ja, ja, är vi 58 så ska vi ju kunna haka. Gick ni ner? Annars kickar jag alla ur gilden. Om jag inte får vara med. Vad sa du annars? Annars kickar jag alla ur gilden om jag inte får vara med. Ja, det är bra. Management by fear. Ja. By not asking any questions first. Också. Ja. Ja, nej, men här nere ska det finnas såna tablets. Ja. Är du nere? Jag är nere. Fan, kan man få livet av en chans redan? Vänta. Ja, fan, nu skulle jag ha köpt Crippling. Crippling Poison. Lugnar dig. Jag vill inte ställa till en scen här. Ja, här börjar det komma mot. Ja, jag har stött på en ramp här. Går det summa då, när vi... Det räcker med två, va? Och Charlie. Ja, tre. Ja. All righty, righty. Ja, nu är jag nere. Kom tillbaka. Det var Marim. Hallå, hörs jag? Hallå. Jag tänker att jag flyger dit Anaris och tar det där. Ja, det är väl bara summan. Hur långt upp är ni då? Det är vatten. Ja, fan, det är ju moms här också. Fan, vad problem den hade att få ner den där. Ja. Du vet att han står ute vid Steamville Port. Ska vi summa Mr. One så länge, eller?
Ja, tack för kön. Hallå? Ja. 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 Jag passar upp och startar om Discord. Lätt konst. Är ni där nu under templet eller? Ja, vi står där. Ja. Du vet att han står ett visst i Middleport, va? Ja. Ja, precis. Så inte gärna att lämna in så summar du det på en gång. Ja, du är redo om vi står om det då. Men låt mig bara springa till honom utan att ta ingen trätsk. Ska vi sälja sangras? Dyrt. Jag gör det. Ja. Ja. Han ska väl ha till den där enchanten tror jag som han får. Nej, jag har det. Jag har 40 mer behöver. Här ser jag att det finns massa. Level 50 quest. Bort då? Här i... Precis... för Garrison Arm. Mm. Quest. Mycket kill quest. Mm. Inte för tjejer. Ska man låta honom? Bad yard. There goes my hero now. Huh? Fastnar inte på någon jävla blomplockning här nu. Okej. Ska vi summa? Summa dem igen. Ja. Let's do it. Yes. Sälja så här pots och sånt till gillkäpp. Någon som är slackad. Prövde vi summa wasp eller? Du är ju fan här. Är det summa? Det är väl lika bra. Flås. Ja, det är jobbigt att springa. Mm. Oj! Sen har man någon frågetecken också. Ni pratar om det. Vart det klart? Altar of Akar och Idol of Akar. Ja, den har man. Fick du summan? Har ni några som ni kan dela? Så där är ni en, här. Det är en sån här tablet som ni ska ha. Och en på andra sidan också.
Ja, det questet har nog inte jag. Ja, vad bra. Men jag lägger in att ha någon till nästa. Här har gärna. Vad kan jag? Nej. Och då måste man använda någonting så. Nej, jag ska bara gå och plocka. Men då har ni inte tagit det questet. Jag vet inte vart jag fick det ifrån. Ska du köra? Nej. Nej. Det är de där som det ser ut som man ska plocka i hela vattnet, men det är... Not edgeable, det är IF. Ja. Man får questet IF och sen så ska man springa hit och discovera och sen så... Ja, just det. ...questet att plocka... Ja, då kör vi då. Ja, ja. Vad är det då? Ja. Eller jag hinner köra den flera gånger. Mm. Om man vill. Precis. Ja, vart är urvagen? Ja, du. Här är vi en urvagen. Vi kan väl trada vatten och sånt in i instans. Det ska jag höga. Vi måste gå. Så jävla mycket skit som hänger i taket här. Så är kameran uppe i röven på karaktären. Här nere är jag också. Ska neråt här va? Ja, det är... Har du inte vänster här? Mm. Eller hit skulle vi nog inte. Det var någon andra hållet. Men där har ni såna här tabletter. Eller Mr. Wanda. Ja, just det. Jag tror det. Vi har skuttat. Ninjar de bort innan de andra tar dem. Så är det väl hit borta. Ja, tänk på att det är en massa elites där borta. Så skjut. Man kan hoppa neråt. Mm. Många tabb. Det ser du. Vad har du tagit? Jag har redan gjort klart questen. Jag var här och stealthade själv och tog för det. Ja, såklart. Det här är ett ställe. Prepare. Är det... Jo, oh, men det är här. Vi ska. Nu kör vi. Gick ni upp eller gick ni till andra sidan? Kolla kartan. Ja. Rakt fram. Ja, just det. Kartan, nej, vet jag. Jag vet inte, ska vi ner... Nej, det var ingen nedgång där. Eller jo, här. Här är det igen. Jag vet inte vart man ska. Ja, kolla vart de... Här tänker de fast alla här kartan. Nu står vi och slåss här, dock. Ja. Jag kom lite för nära. Nu får vi, ni får komma tillbaka. Nu har vi fyra mods på oss. Vi har fem. Det går bra det här. Ja, men de healar ju också. Vi får slå på samma. Såja. Där var det crit record. Fint. Om inte jag minns fel så ska jag bara långt fram. Kommer det fler här, för att du är en fel där.
Är det hit vi ska, eller? Ja, jag tror det. Ja, där kom den. Nej, det här var fel. Nu hamnar vi i den där katedralen. Jag sagt det, I'm home. Som sagt, springa vilse i Sankt Tempel. Ja. Jag inte ens kommit in än. Skräp. Nu är du ju hitåt. Här var inga mobs. Ja, det är så är det. Här brukar det vara massa mobs. Här är det väl om man ska hoppa ner, va? Eller? Ja, hoppa ner här om man vill. Klippa den. Hela vägen? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, då hoppar vi ner. Eller han kommer ju dra med sig. Hörrni. Han lär ju dra med sig hela vägen. Ställer. Eller jo, man ska hoppa igen hela vägen. Nej, här är ingången, grabbar. Hela vägen ner. Vi nej, håller på med en orm. Jag kvar uppe på balkongen. Va? Ja, så är det. Jaha, jag hoppade ner också. Vad fan är det? Kan du resa mig härifrån? Här. Oj jävlar. Här var det ju. Ah, här var det ju. Ja, ah, visst. Vad fan? Ah! Hilfe. Oh, man känner sig väldigt vilse. Ja. Ah. Shit, nu har vi mycket på oss här. Men hoppa in och sätta instansen. Ah, okay. Ah, jag hann nästan. Så. Puh. Jag ligger här i trappen på vägen ner mot instant. Det var nära, men det var inte. Ja, men du. Skicka väl lite vatten då, om du. Jag gömmer mig i det. Vad skulle vi nu? Dakar, Hakar. Ja du. Jag har inget anus. Lite vad behöver vi klara. Nu ska jag uppåt. Ska vi? Som vi måste springa runt. Springa runt. Ja. Så det är antingen där eller den här. Ja. Upp här. Vi provar. Ja. Här uppe är det ju en massa troll. Då ska man gå runt i en cirkel så att man... Och så går man ner i trappor och dödar troll. Mm. Här kan... Är det ett helt pack där? Ja, här är jag osäker på. Det ska inte vara troll. Det ska inte vara sånt här. Nej, det här är fel.
det ska inte vara Dragon Kings där vi ser. Måste vi, måste man gå specifik? Ja, runda, måste eller? Ju släcka ner. Släcka ner de olika bossarna. Det är de här extra boss, eller små boss. Ja, då är det där trollen är. Yes. Och jag kan ju zappa och sånt där också. Har du på dig hockeyutrustningen nu då, Sven? Just. Vi ska ta ner där, eller? Nej, vi ska. Det är ju Depths. Men jag tror att vi måste göra det här först. Här har vi en patrull. Jag går inte att silence här. Typiskt. Ja. Vi lär väl nuka den dock. I så fall. Den lär ju kunna heala. Jag zappar dem här hela tiden. Ja, vilken borde vi ta med först då? Den. Ja, den ser farligast ut.
kaffevagen då. Ja, men vad fan. Går ju mot Mr. One då med damage. Med en måtta. Så, ska vi höga. Mm. Logiken. Upp ner och ner. Oj, nu tyckte jag på fel plan. Den ska vi. Fint. Är det, ja det är en boss. Det är någon boss. Ja, ja miniboss kan vi kalla honom. Det är ingen. Då kör vi då. Om ni ser här. Man står här. Det är de här bossarna som lyser grönt runt omkring som vi vill döda. Och sen så har du ju gånggångarna där också ifall man ska göra en songquest. Det finns gånggång där. Ja. Det är också en quest. Jag kommer inte ihåg hur man får den bara. Ja. Bara rätta på. Det värsta är att de är tajmade så att de är... Är det... Om man vill ta dem och sprida ut sig egentligen. Ja. Då får du ta de här som de gröna. Nej, får vi slå gång eller? Mm-hmm. Jag vet inte om vi har... Slappar jag den. Japp. Yep. Nej, fan kommer den ju pila oss. Få ner Witchdoktorn. Lite manat. Ja. Ska vi ner vänster här, eller? Ja, det är du. Vi plockar dem innan vi går ner, eller? Oh,
Oj, nej! Åh! Det där failade vi helt totalt. Ja, men då får vi nuka den då. Som patrullerar så vi kan lika väl ta honom. Ja. Vi tar varandra bakom nu snart. Yes. Det är lugnt, jag tankar. Got this shit. Men vi ska ju inte ner där. Nej, ja, just det. Jo. Jo, vi ska. Zulu. Han Zulu. Ja, precis. Ja, då kör vi. Jaså? Come on. Ja. Det ser jag den. Jävla tärning alltså. Det är bra att han sumpar dem här. No more mushrooms for you. Kanske. Så länge de inte healar så bara. Healar varandra.
Ja, oh, men vi har väl lite raps. Ja. Jag har späckat lite då. Så jag kan ju silence. Det är fint. Oj, den har väl värd nästan 13 guld på AH. Men alltså, den är bättre än den man har. Är det så? Om du, ja, om du nydar så är det. Bara nydar. AH. Ja, ner här eller? Vi ska ut. Ja. Aha. En av de här sidobossarna kan ju, alltså som höll på med nu, kan ju dö, kan ju ge handskar med spel. Mm. Det är sämre än mina, men ni lär väl droppa med rätt stats också. Jobbig debuff. Ja. Vad har vi för folk inne i streamen då? Witchdock. Så. Kommer en patrull bakom. Ta den första. Ja, nu har vi båda. Jag går på henne så jag kan inte interrupta dem. Ja, nu är jag groda. Ja.
Nice. Ja, ah, jag släppte dem. Ja, ah, jag borde ha backat. Ja, men det var inte online offside. På grund av uppförsbacken. Många troll är kvar nu. Ona mass. En. Vad är det alla Epix? Man kan pulla dem där sen. Mm. Tror jag. Ja, Zappa försöker se. Ja. Om man bara pullar dem så. Nej. Nej. Tydligen inte. Laban. Grodan Peter. Mm. Ja, han som har ju det. En bandaktig och så här. Ja. Nej, det är en till efter den här. Ja, tydligt. Hakko. Måste, eller Hukko. Han som hugger med kniven. Ja. Ja, så charmerande. Han står här. Det är riktigt kär ut. Ulala, jag vill ha dig. Det är puppad. Mm. Det är bröstad.
La la la, jag vill. Ja, men vad fan? Kan jag sluta trycka på fel knapp hela jävla tiden? Så. Ja, just fan. Jag måste göra sånt här. I min on the clap feeling where you're at. Men du thunderklappar i alla fall. Ja. Jag är glad. Det gäller ju bara det gäller bara att veta när man ska göra det. Det fungerar där om jag drar bort dem först från den. Ja. Trial and error. Trial and error. Späcka om och ta bort all aggro och se hur fan jag skulle kunna tanka han. Och nu... Ja. Det måste jag fan få... När vi är blivit stabila. Jag fixar Fire Rescue säkert. Jag får resten igen. Quack. Ribbit. Ribbit. Jag håller på att pracka med en womb här, låt mig vara. Fan vad rätt. Jag är riktigt glädje när jag får höra det. Jag vet att du är groda, det är okej. Jag bara väljer att ignorera dig. Är det ner här då? Måste vi ner här och döda den där, ja. Så är det. Då har vi gått ett helt varv. Mm. Då måste vi komma på vad vi ska göra. Gå ner. Ja. Då skulle jag tippa att hela det där drakutrymmet är det vi vill göra. Ja. Ja, nu händer det. Roleplay. Ska vi kuta ner vidare här? Nu ska vi tillbaka. Ska vi ner igen? Inte ner här. Jo. Ja. Leroy. Frågan är bara hur långt. Ja. 15 minuter är klart. Det var jävligt djupt alltså. That's what she said. Är det, jävlar. Vad är det här då? Vad är det? Det känns som att vi har kutat jävligt. Nej, jag tror att det är hit. Vi ska ner då. Det kan vara här. Här känns det. Mm. Slime maggot. Ska vi ta den först? Jag är dock... jag tror dock att det är fel. Jag tror att vi ska till drakarna där vi gick först. Men vi kan ju prova. För jag tror att det här är till för att man ska gå ner i pölen om titt på kartan. Mhm. Anfaller. Låter det... Ja, jag tror vi ska. Spelar det någon roll vilken ordning vi gör eller? Ja, nej. Det där är ett bökigt fest. Oj. Nu kommer jag med kompisar. Vi har ett jäger här. Ja, jag försöker.
Tycker de här maskarna var väldigt lika varandra? Är det likmaskar? Det var alldeles tyst. Nej, bara mig. Ta den här. Ska jag slå på mig för? Var tittar du de här? Nej, jag hittar bara trollen. Den andra kom. Ja, just det. Skulle vi tillbaka någonstans? Ja, vi ska väl upp till entrén och gå där drakarna var, där vi var från början. Mm. Ja, det är där vi... Hitta tillbaka nej, dit. Nej, det är svart. Vart går ni bara? Nu kommer det ju mobs här. Ja, nu ska vi hejda er. Vart är mobsen här? De är uppe och slåss med mig här. Skit, förbannad för mig. Martin Kruda. Rivet. Och lämna för. Ja. Du vet. Konkret. Fan, fort poisonet på alltså. Plocka som fan. Det här är ju också fel. Ja, det måste ju vara. Men, alltså... Vad är det här inne då? Vi... Är det bara att du har spånat igen eller? Och så kollar du hur det ser ut. Nej. Nej. Jo, men här är ju en av de här plattformarna där. Där vi tog en boss. Jag tror vi är en utgång. Ja. Här. Vänta. Nej, ja, vi går väl hit då. Jag tror att vi kommer dit vi ska. Här är vi. Här är vi. Men vi är rätt. Vi är tillbaka till starten. Ja. Det var det som... Betyder att det... Ni? Är ni? Ja, där. Då var det väldigt hit. Just det, upp här. Ja. Det var väl drakarna som var där. Hoppas det är det. Mm. Jo. Vi kan ju inte pulla den där främre själva, utan det blir alla. Ja, jag måste bara kolla, det går väl inte att... Nej, det går inte att zappa. Går inte att zappa? Nej. Men då vi plockar väl den då? Yes. Men om det där är en caster, eller? Normalt så brukar de där vara caster. Mm. Jag sover. På jobb.
Ett jävla liv. Nice. Oj, just det, kommer till bryta där. Gick jag lite. Så var det patruller där ute som du drar tillbaka dem. Ja, precis. Okej. Ska jag range pulla eller ska jag bara charge och sen gå bara? Vasse, refyr, Vasse. Varför ger du dem till mig? Tycker att du behöver dem. Fick en massa vatten av lite om. Det här är typ av bend och crack. Ja, samma sak här. Ta ett pack. Du tar de här först då. Jobba oss in. Eller ska vi... Ta dem till vänster först. Känns så tryggare. Jag skulle vänta på mannen. Vi borde njuka kryssa. Okej. Okay. Oj, oh, sleep. Ja, det är därför vi ska döda kryssa. Okay. Det är han som jobbar här. Är den här, är den könsbestämd alltså? Det är en hand. Det ser lite trevligt. Händrake. Jag vet inte vad som är. Oj, oj, det där kommer inte bli någon bra med. Jag står det går inte att uppfira. Jag vet inte, jag kan lägga den i färg. Florica. Hur är det?
Ja, men då ska vi försöka få ner den här. Men nej. Kommer bli låt han med att döda kasta kaster, nej. Den lilla kaster draken hela tiden. Den ligger på det. Jag har soulstone där släcker. Yes. Tror här blir ganska bra. Jag hoppas det inte bra. Ja, lugnare släpp så gå inte in i stansen. Nej. Det är långt. Inte bedömt. Fan vad långt. Alltså visst inte att det kastar en gång. Ta en extra lätt. Snabbt. Just Slabson då, den som jag. Jag dog nog ganska nära. Den här tar du inte att du inte releasar. Ja, ah, okej. Okay. Tänkte inte på det. Mm. Vad är det? Vad hette de som var... Knas, det var fyra. Då var de där, ja. Det är alltid en sån i fyrpacken. Mm. Men vi kan ju ta det här gänget först då. Ja, det är bara ut. Nära. Mm. Till höger är hackar. Det är nog på en annan våning. Det där är under. Mm. Och det är underbart. Förlåt. Ja. Just när man hoppar ner i mitten hårt. Ner i Anes. Är vi... Kör vi range här också eller? Ja. Akta, det kommer en patrull där bakom. Eller ja, okej. Okay. Det är någon jävla flyggrej som... Ska vi ta den först? Eller? Lika bra kanske att inte ha den. Men är den där kommer... Den kommer ingen vart. Den går. Det är hit vi ska ha så. Ja, men vi kör här. Vi tar den. För säkerhets skull. En god liten singelpump. Mm. Men de gömmer en affär. Ja, vi kan ju fortsätta med att tacka. Ja, vi går in och tar bossen här. Vi behöver inte vända. Okej. Okay. Klappa på en fan. Jävlar kli. Pratlösa. Ja. Psoriasis. Världens kliaste sjukdom. Så länge du tar det på pungen. Kanske jag har. Så här nu stängde sig. Vill du ta reda på det? Nej. Jag vet inte om det stängs. Under botten. Frågan om det är någon av oss som kan summa.
Det är en questkedja. Det är de här braces som jag fan ska hitta. Fyllt ägg av hakan. Ägg av hakar, den har jag. Det är den vi ska göra. Och ska man summa en boss här? Man ska summa här på det. Här, här. Det händer grej. Ja. Oh, mystiken tätnar. Nu. Yeah. Är det någonting speciellt med de där märkena på golvet eller? Nej, det tror jag inte. Det kommer en elita du måste ta också. Okay. Bloodkeepern. Nej, det kommer sen. De droppar något som man ska släcka de här eldarna med. Ja. Karibblad. Ja. Då slår jag igen de där orden. Ja, nej men du fick ju. Du får släcka en brace. Ja, kommer det fler bossar här nu? Nej, det kommer ju komma allt tills vi är klara med event. Ja, kan vi släcka alla fyra? Jag släckte en. Så man får väl ett item på varje sån här orm. Mm. Vi borde ta den där eliten. Ja. Ja, han kommer nu. Med XP här innan va? We like me. Yes. Mm. Och får man klart med att questa också, ja, då smäller det på. Mm. Yes. Är det någon som släcker någon eld? Har ni gjort det? Vi måste få mer blod. Vi kan ju ställa oss vid den här elden. Den höger. Där kom en bloodkeeper. Mm. Nu kommer en till också. Och suppressor. Eliten släpps sådär. Den där night. Så går vi till nästa brace. Yes. Samtidigt. Charlie, du fick Hakari blodet. Du måste använda den på brace. Han gjorde det där borta. Jaha. Jag vet inte hur jag kom bara ut. Kan jag det? Kommer du säga lite drake där bort också? Mm. Mm. Oj, vad fan hände det? Fan, fucker.
Hoppa ihjäl på ormar. Yes. Släpp för släcka. Vi tar ju liten där i mitt. Kan vi gå till nästa eld kanske? Och ta med allt. Bara. Yes. Jag tror att bossar är straight forward, men han kommer typ mind control. Mm. Kommer ni hinna dricka vatten eller innan bossen? Ja, hoppas det. Ja, återkom. Ska jag vänta med att dansa till sig? Vi borde... Ta. Vi vill börja på. Ska vi ta eliten? På hans släpps. Nu är det bara att släcka. Försöka dra hit på oss. Ja. Om vi dödar av alla ads så hinner ju slaps få. Ska vi ta adsen? Självklart att vi måste göra det, jag har ju två på. Mind control. Mind control. Gouch, just slept. Man kan dispel, ja. Här ska vi använda ägget nu, grabbar. Var inte, det var det jag gjorde förut, va? The way can you... Får man göra sånt? Men det var ju... Nej, jaha, den. Jag tror inte vi ska täcka ner. Nej, du får plocka upp ett item där som jag har klickat på. Ja. Just det, fyll det här. Vad, hur då? Ta upp itemet i... Ja, oss. Där. Det är så fuck. Mm. Och så söker så. Mm. Fint. Ha, vad har vi för grejer? Vart fick jag upp det också? Hur såg det ut? Som en vattenbörd. Varför droppar ni inte vår liv? Frågan är ju... Det är inte rogue-drop, men...
har dem där. Jag har dem där, men jag vet inte. Du ska då väl inte ha mer stamina liksom. Det är bra. Stamina och sånt. Ja, du bara kör. Ja, jag tar den. Plus att det är en kjol. Det är nice också. Men det står att jag har fylld ägg och pack här, men min questie säger inte att jag har det. Men det är bara questie som är lite questie. Kolla, jag trycker på L och kollar så att den är complete där. The God har car, complete står det på. Ja, det står det på min också när jag kollar på. Yes. Nice, tack. Vad är nästa? Vad är det? Kanske vill ha en ny buff. Är du kvar för din kill, Peter? Ja. Jag hade ju fullt. Fan, jag får. Kamma till det. När vi njukar ett target så är det släpp. Det är ingen idé att du försöker. Det är bara att låta oss ta eventuellt skada. För oftast så kommer det inte hända så. Särskilt när det är en caster vi måste njuka. Okej. Då kan jag bara ignorera den. Du kan stå och chilla och banka på allt annat. Det är lite strömt, man känner ju här fast att allt borde slå på en bar. Annars är det fel. Ska vi ta dem till vänster först då? Matten. Mm. Ska vi sjunga en dålig sång nu? Vatten. Mr. Wanda sjöng vatten. Ja, det var en bra låt. Frågan är inte om vi kan få den där själv. Det är ju för sig. Jag tror de tittar på. Det var svårt. Ja. Är den här själv med de där flyggrejerna eller?
Jag tror de plus i något till vänster där liksom hela. Mm. Det här är inga Wyrmkins här, va? Ja, det är två. Så att Slaps, du hoppar in och bara charger på triangel. Nej, heter det. Röda, så njukar vi bara. Njukar dödskallen. Ja. Den här gången som vi har bredvid oss, ska vi in där också eller? Den här. Det är någonstans en trollkyrka här eller det finns en där. Ja, vi ska in. Ja, vi ska in och ta trollen. Mm. Shit vad ni kommer ihåg alltså. Helt galet. Ja, lite löst. Jag absolut inte ihåg layouten som stämmer. Jag vet att jag hoppar ner i mittskenet. Ja. Ska vi dit nu då? Eller ska vi ta dem sist där i mitten också? Ja, vi ska ändå ut hit igen. Sen igen. Respekt. Nej, ja, men då tar vi dem här. Är det två igen nu? Nej. Okay. Ja, det är två igen. Så samma som förra på. In med fingrarna. Låt mig bara dricka lite mer en gång. Det är lite kast. Jag får 2900 mana av det här, men jag har 4200 att fylla upp. Vi kan ju ta det här packet, men vi går åt fel håll. Gör vi? Ja, det är sista bossen som är där. Ja. Då är det... Det är två här också. Exakt samma. Ja, jag sover. Evilynn, Evilynn. Det är inte så många gånger man ska ratta bara. Vi kommer behöva ta det här packet här borta.
Yes. Och skälet till att varför man plockar allt det är för att gör man inte det så kommer de till sista bossen när man pullar bossen. Ja, bra. Det är lite tråkigt. Det är lite bökigt. Man hinner ofta få ihjäl bossen, men hinner inte så mycket mer. Jag droppar in i en wall. Och sista bossen. Vad fan. Värsta är att det är 55 DPS. Jamal. Ja. Vad skulle det vara? Så då ska vi hit på typ trollen. Ja. Är det en... Skylken, han är här. Ja, då åker jag. Vad var det här? Vad är det här? Nej, det är en vägg där. Nej, jag har varit, som jag har sagt. Jag har varit här för mig. Det är ju bara den här delen du gör när du gör nya i retail. Det är ju jättetråkigt. Du får aldrig göra botten eller topp. Jag har synkat om dog. Ja, AOE här, I guess, eller? För er, jag har ingen aning. Jaha. Kan inte droppa en epic då? Ja, jag tänkte nida. Ska du nida? Vad kostar den? 19,45. Men vad är det? Ja. Binds på en epic. Men vad är det liksom? Det är en sköld. Ah, ja. Det känns som en... Ja. En ganska bra tank. Det är klart att du ska ha det. Ah, ja. Bara sådär. Sådär. Ja, men visst ser du. Ja, verkligen. Ja, grattis. Tack, tack. Inte varje dag man får en... Nu får du... Nu får du köra... Vad heter det? Och här, vi vill inte fighta där vi står nu, utan vi vill fighta här bakom. För att de här släpper, när de dör så släpper de sådana vålnader som jagar någon. Ja. Och de one-shotade en gång i tiden. Jag vet inte hur det är nu, men nej. Jag utgår ju från det, om inte någon som vill prova. Vad sa du?
i början där. Vilka one-shotar. När vi dödar någon så blir det en vålnad som kommer ut som ett spöke. Det är one-shotar. Men okay. Så man ska... Men de fejdar av sig själva om man... Ja, du ska inte tanka. Nej. Inte jag. Ta det här. Och så gör han sådär. Ja, just det. Ska man döda dem eller? Skölden triggade direkt. Fan vad det. De spånar dem av sig själva efter ett tag, eller? Ja. Ja, det var olika. Och träna lite guns på. 107 guns. Kväll händer det. Wow. Första epiken är han alltså. Mm. Ja. Det är fett. Vi får köra backen. Nej, stanna. Nej. Ja, men vad fan. Ja. Men jag kan köra vanish. Vanisha. Nej, det var riktigt. Men det här är ett chill om vi bara kör på de här. Jag är rätt bra. Jävlar. Vi har SS, så att spring inte in. Har vi det? Ja. Ja, då visst då stannar det bra. Får ni ihjäl någon eller? Ja. Ja, då är det min. Ingen att komma. Åh jävlar. Ja. Vanish. Det var i grevens tid, hörrni. Det är inte det. Nej, det går att ta lite. Jag har gått och snålåkt på såna här i Fellwood. Ja, oh, det vart jag med. Bakom dem eller? Ja. Man nu bara ännu längre bakom. Mm. Ja, det går ju inte att avbryta fearen heller. Jag har ingenting för att avbryta sånt. Nej, jag har ju spell magic men jag är fearad. Ja. Jag måste bara lite spell. Jag har varit av med, eller jag använder min Hellstone där också. Ja, det gjorde jag. Ja, jag vet inte. Ja, den här ska jag själv då.
ska jag köra fällhanden då? Då kan jag dispella magic. Ja, den borde vi kunna ta. Pulla den då. Bra. Vänta, ska du få ett sten? Jag har det. Vadå, har du lyft med den stenen? Ja, jag kan ta den. Jag kan ta den. Jag kan ta den. Ja, jag kan ta den. Ja, det är bra, alltså. Ja, de är ju det. Mm. Ja, pullar de ännu längre bak där. Range på. Ja, dricka lite. Okej. Ja, det hinner de mest av kommer. Det är bara pullar de. Det ska inte hjälpa. Ja, ännu längre. Ja. Lossar de typ så kommer de till som inte ställer hund. Ah, kolla. Där krockar jag själv. Jävlar, vilken crit. Ja, jag vill bara pulla det. Jag ska skuta bakom hörnet här. Kom det fyra. Ja. Var han där skannar först, han är heal. Mm. Aj fan. Skit. Okay. Kör Healthstone om det behövs. Oh, akta, spöket. Backa. Tur att man har healen på barn. Just det. Spellbok. Jag har heal rank 3. Super. Man har sådana korpsiter, då måste man flytta dem från de som dör. Man gillar det så själv genom att äta. Okej. Okay. Jag såg det nu vad det hände. Ja. Okej. Det är ingen mana bar, så jag fattar inte varför han gick upp. Var det sista packet? Nej, massa packskor. Det måste vara kvar här och njuta. Ska vi ta dem här på sidan då? Den klassiska är att man pullar två. Ett pack blir ferad in i nästa pack som blir ferad in i bossen. Det är punktaktiken. Ja. Funkar den bra? Ja, det är lite jobbigt.
Särskilt eftersom bossen mind control. Spöke. Spöke kommer mot Vasse. Nu spöke igen va? Gigans. Åh, oh, nej! Uh-huh. Vet vad jag har i år? Nej. 254. Ja, nice. Spelar ingen roll vilken sida vi tar eller? Nej, vi måste bara tillbaks. Vi tar väl så då. Dra runt hörna. Plockar jag ofta den där skön? Ja, typ hela tiden. Skitnice. Ja. Increase armor. Hur mycket increase armor? 250 tror jag står i toppen. Ja, och så nu sitter hon nu och käkar. Sitter hon och käkar ja. Liken? Käkar... Ja, 150. Det är stökigt. Ja, det är Death Walkers hela vägen. Jag ser. Ja, vi är på den. Jag är uppe. Mm. Trollen fattar inte ett nej. De ska hålla på att jaga. Man är det boss time. Du
Hur funkar den här massan då? Tanken spank, det är inte så mycket du kan göra åt det som händer. Ja. Yes, yes. Yep. Okej. Okay. Do it. Line of sight. Flame strike. Precis. Det var det jag fick också när jag försökte charge. Amen. Healar hon? Han healar. Den andra. Är Charlie troll? Okej. Nej, nej. Jag ska grepp tog den måste jag. Mm, ta den vanan. Ja, du är den enda melee. Vi kan inte ta behandling med mark kontroll. Okay. Och jag är död. Åh jävlar. Jag tar en sån. Ja. Nuka. Sätta. Ja, nu är jag mind control. Var det en curse då? Jag tänkte att det går. Mm, en curse. Fint. Ska vi ner i Anus, eller? Då ska vi ner i Odert, Jord. Oh. Nej, det ska vi inte. Vi har en boss. Det här är inte en drake då. Ja. Kan vara så att det är två drakar som flyger runt där som kommer på oss. Så ja. Au. Det var det. Ja. Och den draken... De är linkade. Du vill tanka dem. Du vill typ pulla dem så att de kommer hitåt där inne i en kåp. Sen vill du stå som jag gör så här. Okej, okay. Mot väggen de, så att de... Ja. Och skulle du bli knockbackad så att du hamnar på de här så måste du hoppa ner för de är väjda. Så du vill bara stå så att du blir knockbackad in i väggen. Okej. Okay. Så range pullar om. Ja. Det är tankar snurgerna på i Monster Call. Let them face it. Mm. Båda där kommer att komma. Tog du quest-tura för det? Ja. Jävlar. Så fick du bilda nästa. Stå kvar där, gör inget. Vi får döda den här så får vi ställa oss.
Okej. Grattis tankar. Ja, det jävla vilket run du fick då. The upgrades, the upgrades. Mm. Ja, just keep on. Det är bra, då blir det latin. Men den förhindrar ju crushing blows i alla fall om man har tillräckligt. Nice. Tack, tack. Många items har du fått? Tre, eller? Nu. Mm. Sköld och ring, va? Ja, sköld och ring. Okej. Okay. Jag vet inte om jag tror... Det var en bra vecka. Ja. Ja. Igår fick jag ju hjälm och tvåhandsvapen. Och fredags fick jag. Och fredags. Vi kör, eller? Ja, det var någon annan ring jag fick också. Ja. Ja, där. Ja. Ja, ah, just det, byxor åt. Och hjälmen där uppe var ont som skickade bara ut honom. Vad är det för fan att komma här? Ja, det ger mig. Här inne är det två likadana. Oj, ja. Är det samma ordning, eller? Ja. Ja, det spelar egentligen ingen roll. Bara man... I det här fallet så kan man ju tanka dem mot väggarna här inne. Bara man ställer sig mot en vägg ifall man... Det är det viktigaste. På grund av det. Ja. Ställer mig ryggen mot väggen, Charlie. Ja, just det. Vad sa du? Ja, det är roligt att du får den här animationen som Dekos har i Bokshy. Ja. Det har jag aldrig tänkt. Och den plockar ofta också, alltså. Ja. Det är ju sådär Bokshy ser ut som på en Bloody. Ja. Jag behöver då få mana. Jävla mycket HP den här hade. Ja, gillar sig. Vi får bränna på lite grann. Det är dåligt med mat. Det är något snålbrakad. Nej. Mm.
Evilynn till The Soul Reaver. Ja. De där kan faktiskt droppa riktigt bra offhand för konstigt. Nu är det ett par mages som Fossa försökt fight. Hur var det här en då? Dagger. Oh, han är 50. Han kommer slipa tanken som får Destiny Chain. Aggro. Destiny. Okej. Okay. Är det en knockback på den här också? Eller? Nej. Det är en tailswipe dock för alla. Sen vet jag inte om det är allt som kommer. Har vi någon soulstone kör? Vill ni inte stå bakom den? Nej, vi vill inte stå framför eller bakom. Vi måste stå på sidan. Okej. 4 minuter. Ja, men det här är väl chill. Ja. Klappa på mig. Hoppsan. Ja, den stunnar. Ja, jag är slipad. Går du att få bort slipen eller? Nej. Akta Sans där. Någon som behöver aggro add-on alltså? Nej, det där kan jag inte göra något då. Tog Charlie också? Jävlar. Vi kanske skulle ha haft Soulstone ändå. Det bästa är om du är andra på trätten. För att då kan du dra evasion. Nej, men jag kör väl Vanish nu då. Ja, det kommer väl där. Och slipar dig. Ja. Jag faller immun medan jag slipar. Oh no. Och vi hade ingen solstånd så nej. Vi måste springa. Vad gör vi annorlunda nästa gång då? Vi får väl wanda så att du ligger högre på 13. Ja. Finns det i damage meter? Finns det någon threat meter på den kanske? Jag tror att det finns i den nya som jag har faktiskt, som jag är osäker på om man får fram. Ja, men då ska jag kanske inte köra feint då. Nej. Ska du verkligen? Det bästa vore nästan att du går in och drar aggro. Ja. Oh, gud, jag ska hitta dit igen. Ja. Fan vad det är gött att vara rogue alltså. Nej, det är det. Fy fan, jävla. Mm.
kanske aldrig. Är det sista bossen där? Nej, det är fler. Nej, det är det nog inte. Det finns ju mer att höra där i mitten. Ja. Var det här rätt väg? Är det hit? Nej, jag tror det var inte. Jag väntar dock. Kan du inte finna spelarna fin på din skinnbanjo? Och så hoppar ner skinnflöjt. På första balkongvåningen. Jag kan sitta och runka på mitt skägg. Runka på skägget. Jag ska bli första skinnbajonist på Kungliga Operan. Det är något speciellt med runka på skägget. Ja. Hur fan sprang det sen då? Var det neråt eller nej? Ja, det var inte respawns med det. Nej, fan, jag kunde öva guns på den. Går runt och övar guns på critters. Ja. Där ligger Charlie död. Men han kanske går och rässar. Ja, jag hoppas det. Jag var lite slö. Lite silver. Slacker! Snudd på att vi ska teabag. Ja. Det är mer till era på världen nu. Här har vi. Här kan vi öva guns. Fan var det sen då? Det minns jag inte riktigt. Evilynn kunde anställa som ser det. Det är inte hållbar. Jag är... Jag är här i mitten. Vi väntar inte riktigt på hur det kommer. Hit ska ni. In i hörde. In i dret hörde. Ho, Går det inget snyggt? Hon går såhär. Kapten Klänning borde vara så bra. Nu spelar jag faktiskt tjej, hörru. Okej, jag vet. Frågan är... Alla, ja. Ja. Men okej, då ska jag försöka... Ja, ni får väl hålla igen lite då. På GPSen på något sätt. Ska vi få med lite gift. Ja. Vem vill vi ha? Kunde du göra nya headstones också? Ja, appen har två stones. Ja, men han kan ta min mamma. Har du en av det så kan... Ja, jag kan behöva en sån. And potions.
Den här gången har vi Solson. Den här gången ska det alltså. Aj, och du blir det. Det är ju benediction. Yes, ska vi försöka igen. Jag tycker det är bara soulstone, alltså. Ja. Okej, kapten. Fan, 8 viewers. Det är någon sorts rekord nästan. Nej, 16 tror jag då. Ja, men nu brassar jag på här så gott jag kan. Får du snart tacka? Ja, men rövpung. Nu vart han jävligt sur. Åh, hjälp! Evasion! Nej, det gick ju inget bra. Röven! Man ska hålla på och slipa. Deep slumber. Sekunde fall och jag kan breaka den med pendlet. Är det en magic? Får jag slut på mana på det där? Det kommer jag på. Ställe och dö på ett bra ställe. Ligger jag ens så att det går att ressa mig sen? Det är frågan. Skynda och resa Peter då. Ja, innan bossen börjar. Om jag kör med fällan så kan jag dispella ljusnamnen här. Bra. Okej. Okay. Jag provar att du spelar den och så din ljus. Ja. Okej, vi kan prova med fällan. Vad har du för människor som sitter och kollar då? Jävla bökdrake. Ja, det var lite svårt. Jag ber dem tipsa honom att köpa mina potions och festen. Vad då? Nej, jag har ju benediction kvar på min presentkort på, vad heter det, på missbruk, det som man hämtar här, systembolaget, typ dig Peter, och så får jag väl bli fälld också, så vi kan farma lite Eye of the Shadow till mig. Så vi kan köpa en flaköl. Yeah.
Är det någonting jag borde göra annorlunda? Jag kan göra så mycket när jag vill slipa. Det är väl hila mig som ett as när jag... Ja. Inte man mana heller, det är slut. Men invänta evasion då. Jag har 30 sekunders cooldown. Så får jag väl köra en, vad heter det, preparation när jag har dragit dem. Så har jag dubblat. Nu har vi oss också. Nej. Kom igen, bli lite. Du har någon hälsa? Ja, jag var inte direkt någon idé att använda det. Ja, se på det. Så, då har jag ju lite hälsa. Då är du med här på HP. Ja. Fan, jag blir ju aldrig liten. Vad är det frågan om? Fan, drucker ju. Fan, små är det. Nej. Få vara blött. Vad heter det? Jag är redo. Ja, men... Är vi redo? Ja. Jag går närmare så att du kan lite spela. Om det är någon range. Ja, jag tror det. Nej, det står fan i minion alltså. Hopp. Oj, oj. Jag tar det lugnt, Wasp. Dra bort draken längre bort. Charlie. Jag är stunnad. Yes. Ta bort den igen. Ja. Han räddade den genom en sten. Uh-oh. Wasp, ta det lugnt. Börja mana den på slutet. Ja. Bara halvvägs. Ja. Wasp. Jaha, nu var jag på vassar. Kan släpp plocka upp han eller? Ja, nu blir det svårt. Ja, jag är slipad. Nuka, nuka. Nuka hjärnet. Men du måste ju få bossen direkt. Så fort det går bara. Nu är det rätt kinn, nu kommer vi kunna ta honom. Om det bara... Nej, det här blir svårt. Ja, nu är jag slipad också. Fan, vad knep är den bara? Ja, jag har backt den här skulle vara. Ja, det är det sista igen. Ja. Blir det bara högre level på bossarna? Det här sista eller? Jag tror inte det är högre där nere, men det är inte det som är... Du får väl chilla ännu mer på damage där. Kan inte du ladda ner en threat meter då? Wasp? I och med att det är du som drar. Ja, ja.
Men vad fan, vad är kruxet? Vad är grejen? Vi kan inte komma ifrån det där med stilen. Nej, det kan inte. Och då är det meningen att Evilynn ska ha kronen. Ett alternativ är ju att jag bara står och healar också. Så får vi nöta ner bossen. Då får jag bara stå och wanda. Ja, det är nästan bättre. Det tror jag. Bra. Yes. Det är ingen som har mana potions. Nej. Nej, men jag tänker att du behöver healer med. Jag har greater mana, men du säger det. Nej, jag har tyvärr. Nej, jag ska köpa ut något bättre recept än för att ofta sätta. Fan, spänga fel. Där kan det inte gå. Ska man gå ner där? Ja, du kan. Fan, nu kan jag göra. Fan. En riktig jävla vägg vi dunsade mot oss. Jag tycker att det är kul att det inte bara var så här, varsågod, här får du loot. Ja, ja. Det är det. Jag hatar att wipa dock. Det är lugnt, jag skjuter lite ormar. Du går upp fel håll, ja. Tack för follow. Thanks for follow. You rock. Jag gör så här att du healar tanken och sen när han slipar tanken så healar jag den som får aggro. På så sätt så slipper du spamma så mycket mana på två färg. Då kan jag liksom trycka min mana på den. Just den till HS vore bra också. Jag har inga soulstones. Är det så? Jag måste döda någonting som ger XP utom... Har vi någon mobs som vi kan döda då? Någonting att spåna. Det fanns ju lite troll och grejer i alla fall längre lungar liksom. Ja, i början. Men jag tror att det är det som kommer att vara skillnaden. Det är ju att om jag healar så kommer du inte behöva det. Nej, kanske inte. Ja, vi testar. Behöver fortfarande ingen soulstone heller då. Men det är nog fortfarande någon efterskott. Men det här kan inte göra någon mer. Nej. Vad
verkar inte som att det går så bra för dem med MC. Ja. Och så vet du, Randoms. Vad jag skulle göra. Jaha. Ja, ska vi försöka igen? Ja, jag tror det går av. Dra bort han. Jävlar vad sur han är på dig nu. Fattar inte varför inte jag får mer aggro. Jag gör ju så mycket där med checken. Stunnad som fan vad svår jag inte. Ja. Ja, vi får nog vänta med den här laddaren. Ja, jag tror det. Ja, nej, hur hoppa ner sista alldeles för mycket för den här också. Ja. Jo, sån där. Går det att hoppa ner i Anus nu, eller är det, måste man ta den här bossen först? Ska vi göra det då? Det var den bossen vi ställde. Mm. Ja. Det är mitt första corpse run, eller? Eller nej, andra kanske. Nej, det är första. Jag har inte lika mycket armor, men jag har lite grejer som trasen. Okay. Shoulders och byxor, men det går väl. Nej, det får jag inte. Försök att undvika. Du har inga items i väskorna som inte är på. Nej, jag har inget mer nu. Tack. Något sånt. Jaha, vart ska man då? Fel håll, måste man. Ja, det syns så.
Vad är det? Ja, det är lite. Men det är ju svårt när det är så olika gånger som är på olika nivåer och det är lite oklart. Mm. Ja, vilken nivå. Ja. Fan, jag har ju spånat troll där, men det är kanske inte det hållet vi ska kuta, eller? Vänster. Ja, vart ska vi nu om vi ska ner? Jag hoppar ju så. Eller ska vi gå ner? Ja, nu ska jag hoppa. Ja, man kan hoppa igenom man kan hålla sig lite. Nej, då så. Okej. Ja, jaha, då får vi gå ner igen. Nej, vi skulle ju... Eller ja... Vi skulle ju gå där de där... Slimes då, det var som vi inte ville ta. Så det är väl här in. Säkert på att det inte går att hoppa. Det är vatten här nere. Eller? Är inte det? Ja, jag är rätt säker. Ja, det är vatten. Och det går inte att hoppa. Det går inte. Det går inte. Ja. Men har ni inte, vad heter det, sådana fjädrar? Eller alltså... Jo, men det är ett oändligt hål. Är det? Ja. Nej, fan, det är mods där nere. På botten. Jo, men då, inte på det sättet, tror jag. Ja, det är... Kör. Ja, nu vet jag inte vart jag kommer ifrån. Men vart är du? Jag är vid Anus. Jag går tillbaka då. Jag vet inte vilket vart jag kom upp någonstans. Det är just där, det ser du på porten. Ja. När du tittar på olika entrén. Hur ser jag det då? Alltså de ser likadana ut. Det här, det var ju... Det är något beta där. Ja, är det dit jag ska? Vänster när jag kommer ner för trappen. Oj. Jag sprängde något. Bort igen nu då? Direkt vänster när jag kommer ner för trappen. Okej. Okay. Det är trollen alltså. Ja. Han healar. Nu healar den andra. Fan.
Är det? Det är quest. Ja, just det. Ja, men då drar vi höger istället. Nu kommer det där slimet här. Patrull, patrull. Backa. Ja, där är statyn vi ska göra. Det är väl alla statyer då, gissar jag. Alla de här statyerna. Det måste ju vara det vi ska göra. Kör det vi ska göra. Ja. Ja, det kan bli. Så ändå är det plattform. Mm. Är det så? Ja, tror du. Mm. Det var det vi pratade om innan vi gick in. Ja, okej. Okay. Låter bekant. Måste vara ner här, va? Nej. Ja, det gick upp. Nej, det är nog runt här i cirkeln bara. Mm. Men stickarna till vänster. Ja.
Have you found love in this life? Within yourself and outside? Can you see flower being? Can you see demons too? Can you hear tomorrow's moon? Do you think you came too soon? Or belong in a previous decade or century? Do you offer milk to the paws? Do you wish the wind could take you back? Do you like it when it rains in summer? Or when leaves fall and scarves come out? Do you ever talk to the moon? Nej, men det är ingen idé. Nej, men det är ingen idé. Vi måste rensa alla plattformar så får vi stå en och trycka samtidigt. Ja. För den åter, alltså den resetar efter börsen. Jäklar vad långt som är, jäklar vad långt som är.
Har vi ett kvar eller vad är det? Två kvar. Ja, tack. En kvar till, vart det var. En alkohol till. Mm. Ja. En alkohol till. Ja. Hur många var det nu då? Det är 6 stycken. Då. Nej, jo. Det är 5. 5, så vi får sprida ut oss under varje huvud. Ja, okej. Okay. Mm. Jag drar till... Är du kvar eller? Jag drar till den som är längst bort till vänster. Jag vet inte, jag tar den. Oj, här är något som har spånat. Oj! Kom ut och hjälp till, Evilynn. Vadå? Spånat?
Eller kanske kom vi bort. Det är en elit. Det är en spån. Spån och hakar. Mm, precis. Kolla. Mm. Har den bak? Mm. Ah, ja. Då går vi, återgår vi till. Ja, jag tar den bortom den som är stående. Jag kör här upp. Okay. Ja, jag tror det är det. Nu ska vi göra det samtidigt. Mm. Ja, jag är framme. Det är min. Och så måste vi hoppa ner på sen, tror jag. Okej. Okay. Okay. Men det. Man måste akta sig som att inte hoppa ner med mobsen. Ja. Vem? En som... Vart är den? Alltså det är ju en, två, tre. Du står inte vid någon staty. Jag. Nej, du står inte vid någon orm. Jo. Jo. Ja, det är ju sex stycken. Nej, det är... Men det är den som Evilynn står där i banan. Man ska göra någonting i ordning då, för att man har tid och... Nej. Men alltså, det här är den som är bredvid mig, den kan man inte komma ut på. Det är någon special... Eller, jo, där, titta. Hur fan kommer man dit då? Jag fan måste vara någonting med någon ordning, eller? Nej, men vi har alla. Alltså, jag ser fem statyer, men jag vet inte vad jag får se någon. Utan... Ja. Vi provar väl. Ja, det är ju en staty till där. Alltså, på den här plattformen. Ja. Vart är den femte personen då? En, två, ja, men vi är ju... Du ser fem, för att vi är... Du är ju en av dem. Du är ju den femte. Ja. Det är fyra plus dig. Ja, vi vrider på dem då. För att... Mm, då kör vi. 3, 2, 1. Ja. Ja. Vad sa du? Det är två som är stigna. Ja, lite. Jag får vara med ändå. Så, typ 10 minuter kanske. Ge mig 10 minuter kanske. Ja. Det är med gräven. Okej, men då testar jag igen då. Evilynn ska jag köpa. Nej, min lyser inte. Nej, min lyser inte. Då måste man springa för den som är där. Ja, någon som har en grön kanske. Men det är ju någon av er. Av er tre. Ja, har ni testat Basse? Ja, eller den som ingen står vid. Ja, precis. Antagligen. Jag springer. Jag är här. Lugn, jag är den här. Är den. Ja, den var grön. Den var bra. Mm, jag testade. Vänta. Min var inte. Ja, nu var min grön också. Nej. Jag testar igen då. Mm. Ja. Och sen den sista nu. Nu är den boss där nere. Ska vi samla oss ihop och hoppa ner? Ja. Om alla kommer till trappen när jag står. Ja, alla till miss. Det finns någon skatt där de är felande.
Ja, det är en quest grej där. Ska vi hoppa ner på trappen eller? Ja, men inte nu. Ja. Då hamnar jag går bortåt ifall vi pullar allt annat. Ja. Ska vi inte, ja precis, plocka den där. Om vi hoppar ner där. Ja, men det är ju mobs och det springer runt mobs där. Ja, men då kan vi plocka när de kommer. Eller? Är det någon? Hoppa ner och ta den. Ja, då kör vi. Nu kommer en patrull där också. Eller ja, han vandrar. Det är det. Håller det här. Där har vi en. Jag tror vi får ta här. Ja, vi får ta bort lite slut. Ja, åt vilket håll? Höger. Trappområdet och altare. Vi tar range på. Ja, men behöver vi döda av allt runt här, eller? Vet inte hur det var med det där. Kommer de ner liksom när vi engagerar dem? Tror jag inte, vi kan prova. Vad kan hända? Ja, att de kommer ner och döda oss. Ja, vi kör på sidan. Ja, ta dem. Vi kör på sidan. Nu kommer ju bossen uppåt. Ja, då springer jag över till sidan där. Ja, nu är det så här. Ska vi göra något med altaret eller är det? Ja, det ska vi nog, men vi måste nog rensa bort handen nere först. Okej. Okay. Jag vet inte om den där patrullen ser ut där, kommer de att vara. Vi ska ju fightas i vattnet, så jag tror inte vi behöver oss. Vi ja, kan man ta bort de där skräset först? Då? Testa och rangebulla slimet där. När han går bort. Mm. Ja, men annars får vi väl nuka slimet typ. Ja, det där är perfekt. Ja. Och så upp med dem. Så vi får bossa. Backa upp det här nu sådär. Ja. Fint ser du.
Yes, lite vatten. Kolla om den här patrullen till vänster på vägen. Någon sticker in. Nej. Varför är vi oroliga över dem när vi ska fightas här nere? Nej, han gick ju hela vägen ner. Ja. Där är i alla fall allt där var kvar. Ja. Ska vi slå på han där nere? Ja. Ta han bara mitt ner i vattnet. Spank time. Oj, vad jag flög. Ska man trycka på den här completa questen? Jag har inte den. Ja, ta han från första, den här killen som kommer. Ja, här kommer han. Nu blir det klart quest. Vilken Hakari är. Nej, men den här, Into the Depths. Ja, den här questen. Vad är det nu då? Nu, det där var slutbossen. Slutbossen är han bra. Är det? Ja. Nej, vid den här så stod det bara om de här delarna som jag tänkt. Man måste göra de där ormarna för att kunna aktivera det här altaret. Nice. Eller har vi glömt på det? Nej, vi gör ju bara... Vi klarar ju inte sista bossen. Så det är ju vad det är. Vi får ta en runda till här. Så. Ja, men det är ju så. Mm. Det är inte mer med det. Nej. Ja, nej, jag har stått. Visst. Ja, men... Lag kommer att sluta här, tror jag, i alla fall. Mm. Ja. Ja. Var skulle man lämna in något här då? Var det ju rätt? Jag har i alla fall en i... Ja, han är Tanaris, det var lag. Han att han exar är ju, han är ju Norr i vänstra trollkraft. Still the God Hakar-questen, den är ju han till Sting i supporten. Tänker ni redan nu? Ska jag reparera det? Nej, det är så. Jag har en halv level. Ja, jag är nästan. Jag är lite bra. Jag gjorde ett dubbel kolla. Lackigt i... Ett kan jag som kolla. Ja. Mm. Det var fint. Ja, typ tre gulds i perkost. Nu är det. Ja, vad är det? Fick vi Karli Örnen. 91 silver. Vilket tre grannar är den här nu? Får man urna varje gång man dödar?
Eller är det bara första gången? Vad sa du? Får man urna varje gång man dödar den där, eller? Nej, det är för questen där du fick urna. Ja, ah, okej. Okay. Jag tror inte du får den. Skulle du behöva enchanta skölden också sen? Ja, men kan jag fixa. Frågan är vilken enchanta ja, man ska ha. Har du någonting att betala? Greater Spirit Cap? Lesser protection. Jag har inga fet en chans på skölden. Stamina eller någonting du? Ja, lesser stamina har jag, men det är ju bara 3. Eller vänta, där 5. 5 stamina. Bara 5 till. Mm. Ja, det finns väl... Alltså jag har ju 270 enchantling. Jag skulle upp de sista. Jag vet inte vad... Har du kollat på AA eller något som du har besett? Ja, jag har köpt dem som fanns. Det är väl... jag behöver skilla upp lite. Så jävla sugigt bara att stå och köra 10 stycken av samma enchant på sina egna bracers liksom. Och så kostar materialen asmycket. Sånt det blir. Ja. Man kan väl tjäna igen dem sen. När man har följt och petat på recept. Ja, 142 gånger har jag dött sen Dark Shore. Det är galet. Ja, det finns statsbruk också. Ja, jag har en add-on som jag håller koll på. Alla death. Ja. Onödigt, men lite kul. Ja. Yes. Tack för det. Mm. Samma. Det gör vi så. Det är bra köer. Eller inga köer. Ja, det har varit bra nu i helgen faktiskt. Mm. Alltså. Det är säkert inga köer imorgon. Tror jag. Ja, hej hej. Ja. Hej. Hej då. Ciao. Jag gissar mig som har postat en kölapp idag. Huh? Jag vill kolla på guild. Ja, såklart. Ja, men vissa tider är det ju för mycket kö. Ja. Såklart. Men kommer man in någorlunda tidigt så är det ju
familjen. Det är stor skillnad mot första veckorna. Liksom. Mm. Första veckan var det så här. Andra dagen jag skulle spela så försökte jag logga in i 12 typ. Då var det så här, ah, men det är 8-9 tusen i kö för det. Så kom jag in i typ 7 på fällarna. Så är det i alla fall inte. Men var det Hinterlands? Jaha, okej, det var... Man ska... Du låter väldigt så här bortom. Ja. Jävla riktad mick det var på det. Headsetet. Konstigt att man inte sätter micken på insidan liksom av den här armen istället för längst fram. Kan jag tycka. Ja. Vad ska det vara bra för? Jo, jag vet. Jag har faktiskt ingen sån här armband så jag har bara mick som sitter i själva hörselkåpan som är rost. Det är lika riktat liksom. Det är lite slammigare om det är mycket jämnt. Ja. Då är frågan när man orkar dra halv level nu, 2 timmar. Vad är du... Är du nära att levela igen? Ja, 2. Ja, 60. Jag kommer nog levela när jag lämnat in de här questen. Eller ja, det kanske blir lite av. Jag ska försöka vara 58 till söndag i alla fall. Det är tydligt. Jag kan claim my spot the big dudes. Ja. Säga hej hej, jag har need på den. Den där skölden, den ska jag ha. Ja. Den kan jag sälja. Sälja på AH. Sälj. Jag kommer inte på konferens. Ja, vuxet. Men helgen efter där, då ska jag väl vara... Helgen efter där så det är i Spanien. Fan vad vuxet. Nice. Ja, Barcelona. Härligt. Men jag kommer hem på söndag. Vad ska du göra där? För spanska ambassaden och ett konsortium som har bjudit på. Okej. Det låter viktigt. Och det är Ja. Ja, men det låter ju asnäs. Så att på lite... Ja, vi ska prata mat och sen ska de väl... Jag vet inte vad jag ska visa. Ska ni prata manatik också, eller? Ja, det tycker jag. Manatik på spanska grisar. Ja. Fast det är rätt kul det där med manatik. Det är fan viktigt. Ja. Jag märkte mig på Vasse, hans mana barsors. Och det är inte så konstigt i den här level heller, så att... Nej. Nej. Ja, jävla knepig boss alltså. På den där vi är. Ja, man ska väl vara lite. I guess. Jag ska kolla om man kan få mana, vad heter det? Inte mana, vad heter det? Om man kan få in i details. Ja, nej, ja, nu ska vi... Vi håller på att fixa med att få in BKP-systemet och då kommer den add-onen skriva till notes. Så nu har vi stängt av så folk inte kan ändra sina längre. Vadå? Alltså, notesen... Player notes i guild-grejen, det var det du menade, eller?
Nej, nej, i details. Ödlandet, details. Jaha, okej. Ja. Ja, det jag menar var att du kan inte uppdatera din wand skill längre. Nej, nej, jag vet. Jag fattar. Lite bittert, men. Ja, känner du det? Du kan promota mig till officer, kan jag skriva i guild message under dig. Wand skill. Ja. Och aktuellt manatick. Men ja, jag måste hitta en vettig threat meter. Ja, ja, det måste du. Det är svårt att hitta någon som funkar helt. Nu testar jag den här men det är väl kanske tiny threat. Jag testar nu. Men jag vet inte. Sen har jag haft någon som bara heter threat meter, men den är jävligt inkonsistent. Ibland visar den rätt, men ibland så skiter den i research. Vad finns det för några? Det är det jag inte vet, det är också. Jag känner bara till två. Det är väl tack. Den sitter ihop med details. Ändå, tror jag. Mm. Vad händer det? Details, det här som man kan se damage med. Där kan jag i alla fall också få fram någon ruta med effekt. Ja. Jag ska dubbelkolla mig. Ja, det är väl det som heter dit. Men jag har bara, det finns ingen threat meter. Är den inbyggd i? Jag tror det, jag kommer inte ihåg när det gör. Man kan ju skapa flera fönster. Ja, jag måste ha till. Ja, det kanske är något till som sitter i hjärtat. Och så finns det ju classic threat meter också. Det är den som bara struntar till att visa vissa personer ibland. Typ mages generellt sett, det kan inte dyka upp. Guild has wiped on Ragnaros 2%. Jobbigt. Visar han kungen sin hela damage meter. Ska vi se vad käropresten har. Inte fast den här spöt i båten. Shadowbrest. Den är med som spelar med Nilium ligger på topp.
10 i början i alla fall, men nu är han lite efter. Mm. Undrar om han inte har manatick. Kanske Wanda för mycket. Ingen kan Wanda sig nu. Det där har ju så mycket hit. Kan man rolla hem en trinken till exempel som är jättebra och bädda hem och sånt. Det är ju rätt. Mm. Han är inte så långt efter folk. Eller efter. Kom igen då, napp. Tack. Men Niliums, alltså kungens raid, är mycket mer balanserad än vad... Vad heter han? En Asmon. Ja, Asmongold har... 22 mages med sin typ. Han har bara 3 warriors, medan Nilium har 6 warriors. 4 rogues. 5 shamaner, 3 hunters, 7 mages, 1 shadow präst, 5 locks, 1, 2, ja det är väl 7 healing präster då. Och sen har de 2 restdruider. De blir på samma realm som oss. Ja. Det här är en bra raid comp som har satt ihop. Allt är lika kul när folk går på. Jag kör en slash me på såhär, Evilynn pick pockets you for one gold and folk, vissa går ju på det. But how did you pickpocket me? En rogue som frågar. What the fuck? skrev jag, I have my tricks. Han bara, what the fuck, how? Skit i det. Är det så lever du längre? Hallå? Skriv, I have my tricks. Han bara, what the fuck, how? Tell me I didn't know you can pickpocket players. I've trained martial arts. Nah, seriously. Är inte Totel med då? Jo, men han började dra.
vi plocka den sexiga blomman Golden Zamzam. Golden Retriever. Det är healing på potion som har varit. Yes, jag ska lägga ner streamen. Tack för follows och så. Och ni får gärna följa, ni som är kvar, om ni vill. Hårdrock så länge, så ses vi säkert imorgon eller något. Too many times.